Var länge sedan hon gjorde sådana där bakutsparkar. Ett år sedan? Nej, men ett halvår sedan. Oj, oj. Undrar om man får tag på de här nu då. Visst är han fin? Han eller i Rom? Ja. Jag bor ju på tisdagen. Nej, på onsdagen. Han kom tisdag kväll. Var de med när de spelade eller? Nej, så jag åt Anders och gå ut klockan 10. Men så var